lastig. Fast den är värt. Det är dyrt att svara dig nu, Mars. Det är samma läge, vad säger du? Nå, på hör det här vad de blir satt igen. Ja, vad är det här nu? Mami, Muktinath. Nå, vad kul nu. Tapani ay puyo. Awa may abiyo ay nola. Panawa kona. Let's wait again. I'm not now that I think it's sweet for you. Oh, it looks cool. Temperature minus 2 ma puri sa yata. Bahula bonar. Alright. Wow. That looks better. Million of that. What is on you? Very soon, there are here. But the episode, but I the audio talk.
Look at that, oh.